Ni bör, hallå, nu får ni andra ta en. Jag och Martin måste köra ha en på grejen. Alltså, jag får måste fortsätta köra. Tyvärr, Theo. Du svek Shimada Clan. Ja, märkligt, du är Hans. Och så. Det var jag som svek. Fast vi har bara en tank. Vänta, jag kan köra tank. Elias säger Mercy. Nej, svingfall. Nej, men vi behöver en bull. Vi kan behöva en sinjata för en push. Oh. För vi ska attackera. Men jag kör tank då. Jag kör tank. Svingfall, vi ska attackera. Reinhardt. And what do you do? Vi behöver Reinhardt. Hey, jag vet inte om det är någon som märkte mig. Jag lärde mig igår hur man eller jag försöker lära mig hur man jump vad heter det? Grenade hoppar. Ja men alltså att man kan hoppa högre så här. Martin, jag kan ledge jump med zombie ifall du ska pusha. Visst inte att man kan Martin, jag jo men alltså ta sig från ställen där inte jag ska kunna vara egentligen. Ja, du vet det gapet kan Martin ta sig. Okej, group up, så får vi se. Men du Martin, hur kunde du klättra så långt med Hanso? Jag kan klättra pyttelite. Det är bara att fortsätta hålla inne knappen, alltså klättringsknappen. Hålla inne? Jag tror att jag har trycka. Kolla här. Ja, jag visste att en Hanso skulle stå där. Var är de? Du, Elias, du behöver inte hila honom. Hila någon annan. Jag hilade skit. Ah shit, jag blev dödad. Det var ju pang. Går det bra för er då? Är det någon som är med på pushen här? Kotten är med. Ja, jag blev dödad av en Reaper. Jag tog Bastion. Nej, Reiner kan döda mig. Vi kan ta dem. Jag tar deras solbjörnturret här uppe. Kotten, du kan inte gå in i ett hörn. Jag är inte för att vara här. Nej, jag... Alltså, är det någon på pointen? Där, oj, där var vi inte helt då. Nej. Fem healing gammal. Shit, jag dog. Point, heal. Dog. Jag är på väg. Dog. Ingen är här. Jo, nu kan Roadhog pusha in. Jag dör! Nej, jag fick Pharaoh, men jag blir attackerad. Ni klarar det. Fick Hanson. Kom igen, pusha. Yes, bra gjort allihopa, bra gjort. Gruppa in den nästa point. Akta Torbjörn. Var Kotten? Bra, Kotten, du är med. Jag har 70 på ult. Snart 80 på ult. Jag har min ult. Ja, den borde jag använda när vi kommer pusha nu. Bra. Så Hugo var beredd. Oh shit. Turrets. Det är turrets överallt. Kom igen. Reinhardt också. Vi kan behöva din ult snart, Theo. Eller vad, Hugo. Ja. Bara så att du vet. Där var han. Jag är på väg. Så, ta över pointen. Jag hinner inte ens komma ner. Vad snabbt det här gick då. Japp, bra gjort allihopa. Vad fan gör du? Och där var ni. Alltså vi räckade de där. Oh, det här är inte ens utmaning. Bara en reminder, kolla på deras levelar. Hanso, level 125. Ja. Hugo får play, P.O. och T.G. Yes! Äntligen! Jäklar, Hugo. Vilket aim! Du måste sikta fram för att ta dig med hans buster och kommer fram. Han bara, fan var det där? Vad ska man säga? Hugo, rund. Jag har varit med varje gång. Fyra guldmedaljer. Stolt. Ej, alltså, är det någon annan som levlar skitmycket nu? Alltså? För jag levlar alltså, helt otroligt. Nej, jag levlar 3400 XP kvar. Jag har 3000 XP kvar. Jäklar, vilket lag vi är. Ja. Det som håller ihop hela laget kan jag säga, det är våran, vad heter det? Nej, Elias! Jag skämtar med dig. Ja. Fast, ja, jag gillar inte Mercy så mycket.
Lucio kan också vara bra. Nej, vänta. Vänta. Jag, ärligt talat så tror jag att det är bättre med en Mercy. Ja. Lucio. Mercy nu. Mercy är bättre nu när vi ska attacka. Ja, kotten är AFK. Det är det. Och vi ska defenda. Så han borde köra Reaper. Reaper eller Soldier nu när vi har Mercy. Men han kanske hamnar på Reaper. Det borde han göra. Nej, men det är inte 3v3. Så han blir inte instalockad. Ja, det är så. När tiden går ut. Han har 50 sekunder på sig att komma tillbaka. Och sen släpps 50. De ut. Där hyllar jag dig, Martin. Jupp. Kotten, vart skulle kotten? Jag vet, han skulle göra något. Men jag tror att vi kan... Det här är faktiskt svårt att hålla dem. Så... Det skulle vara nice om vi hade mig till och med. Som kunde lägga upp en vägg. Mig och Reinhardt på den här banan är skitbra. Elias, jag fixar Martin. Så det där, Elias. Det här, här skulle inte jag komma upp. Hugo, ser du? Här kan inte jag komma upp. Jaha. Ja, men jag vet hur du gör. Du använder dina kanongrejer. Ja, exakt. Det är det jag måste göra. Hörrni, ska vi inte gå dit? Eller ska vi stanna här? Helvete, jag hoppar för tidigt. Kan du skjuta upp andra personer? Nej. Nej. Här ska inte jag kunna vara egentligen. Så står jag bara här och skjuter bomber på dem. Jag hyllar dig då. Fast jag tror att jag måste ner dit och skydda pointen här. En drunkrat. Jag satsat allt på att försöka ta honom. Hallå, jag är tillbaka. Kotten, vi behöver dig vid pointen. Bra, kotten, skynda. Men tomten. Herregud, era tomtar. Bra, nice Discord. Jävligt nice Discord. De har också ett svinbra lag. Healing. Fick henne. Så mycket till mig. Pointen. Ja, jag tog dig lite grann där. Winston! Döda honom! Ja, vi får hylla dig. Bra där allihopa. De fick inte första chock. Det är någon på pointen. Ja, det är en tracer. Hon är död. Jag har ult, jag har ult. 94. Jag har 80. Akta Martin för mig igen. Jag bytte till mig nu. Åh nej. Alltså den med Discorden, det är den jag satsar på mest alltså. Det är jag. Jag vet. Det är den jag, alltså jag lägger all min energi på den personen i princip. Akta, jag har min ult. Men den behövs inte använda sen. Akta pointen, Tracer kommer på pointen. Har den här. Ja, bra, du tar den här. Vi försöker hålla det här. Jag har min ult. Jag dör. Oh. Akta drunkar. Jag fick en kropp för jag bara langer in. Martin, jag har min ult. Ja, 60. Akta Tracer gick på mig. Hallå, alltså vi borde egentligen vara på pointen lite mera. Japp. Nej, men det behövs inte. Vi tar ju bort alla här. Jag kan hylla dig. Här. Pointen. Martin, jag hylar. Jag är fast. Pointen. 15 play killstreak, vad är det här? Winston är på pointen. Winston, tillbaka till pointen. Jag håller här. Kan man hylla mig? Någon måste hylla mig. Ja, nu stack han. Vart är du? Jag kommer. Jag behöver till choke pointen. Jag är på 10p. Jag behöver hjälp vid... Nej. Ska bara, det är lugnt. Det är inte så många här. Lite heal. Jag har 97% på ult. Jag har min ult. Nu har jag min ult. Jag försöker pricka dig, men... Nej! Det är ganska svårt för alla kommer i vägen. Akta. Akta, Winston, Martin. Hugo, det känns inte som du healar så mycket. Jag har ju fullt upp med att heala. Ja, men... Fan! 17 play killstreak fick jag. Nej! Nej, jag dog. Jag vill 8. Skulle jag sen njata? Jag har 2 till, men man dödar inte. Alla dog där. Det skulle vara nice med Mercy rest där. Jag säger så här, man och vi förlorar första. Ingen går dit. Vi förlorar första. Ge upp. Ge dem inte mer ult. Vi väntar här. Man ger dem bara ult så. Vi stannar här. Upp på sidorna och sånt. Men det är Martin säger sen njata så förstår jag att jag ska använda den. Eller så säger jag bara sen. Ja.
Zoom. Discordad. Nej, de har högpuls, högpuls, högpuls. Fick du eller henne. Åh, akta Widowmaker. Nej, inte fall in a hole. Vill du hila? Okej, gå inte på vänster sida där. Jag gick fel väg för att komma in. Fick... bakom, bakom, bakom. Martin, hjälp bakom, bakom, bakom. Ring dem. Helvete, helvete, helvete. Nej, jag var fokuserad på deras Junkrat. Han gjorde skitmycket skada på mig. Det var det. Hjälp, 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 hjälp. Jag är död. Nu kommer jag. Jag är i spawn här. Akta. Jag tog Widow. Åh, rage, rage, rage. What? Nej. What? Jag har lite skolp på pointet. Det där var mitt fel. Jag var för och tog pix. Fuck. Jag var längst fram. Jag ska vara längst fram. Okej. Okay. Va? Vad? Vad är det här? Jag har den här. Där jag skulle använt min senjata. Ja, här skulle alla ha använt sin ults där. Skulle vi ha räckat dem? Han hade aimbot dessutom. Okej, vem tar vi? Ingen röstar, ingen röstar. Fuck. Två röstar. Ta mig. Ta på test då. Nej, ni får inte ta... Nu får ingen. Jag röstar inte heller på dem. Ja, det var synd att du lämnade. Jag ville ha revansch på dem där. Var det någon som ville ha det eller? Vi kunde lätt ha krossat dem. Men den där, jag tar åt mig där. Alltså, det där var mitt fel. Att inte jag gick och försökte döda Widowmaker och Junkrat och sånt. Jag var inte på pointen. Det här behöver vi en Reinhardt på. Om det är attack. Mercy är bra på den här, hon är effektiv. Snälla säg att det är defend. Det är attack. En Lucio kan vara bra faktiskt på den här banan. Det är mycket att springa runt på. Eller så är det någon som vill byta tankroll med mig. Så kan jag köra något annat. Jag tar tank, jag kör tank. Ja, vem? Jag kör DPS då. Nej, Martin, du borde köra healer då. Vi måste ha två healers till. Jag kör Mercy, Martin. Du är fett nice. Två healers. Ja, Tessa healer. Tessa healer. Ja, men Martin, du... Okej, då byter jag. Theo, vi kör aimbot-saken. Soldier 70... Jag healar Winston. Team O. Så, det är bra, det är bra. Team O. Men ni får säga vilken jag ska heala. Ska vi gå? Vem ska jag heala med? Tanks. Du ska heala... båda tanksen, Micke. Ja, det blir ganska svårt. Albin, alltså kotten. Har du med? Ja. Han frågar vem som började på A. Bokstaven A. Men jag healar alla, det är den som har critical som jag siktar på. Okej, stå inte för nära där, för mig kommer bara kasta upp en vägg mitt framför er, så försök flanka runt lite och ta sidoutgångarna. Jag kan inte flanka, fan, jag tänkte precis göra det. Hallå, ej du, kotten! Du ställer dig på vänster sidan så teleportar du upp din här... Jaha. Där, den där bilen, där uppe. Akta Widow. Är det inte om jag tog rätt nu? Nej, shit, jag blev stunnad av McCree på direkten. Jag är på den grejen man gör. Men jag har du. Kan någon ta den där? Jag gillar mig inte. Jag har till och med discordat honom. Jag har ju discordat honom. Ingen sköt honom. Nej. Elias Winston, han är inte bra för han räcker inte på långt avstånd. Ja, men det är därför jag bytte. Ja, bra. Jag är på väg till payloaden. Har du typ akta Reaper, Reaper, kom ner så att jag kan heala. Jag lägger ut en Discord, eller vad säger jag, en heal på pointen. Discord. Men du har sagt det så många gånger så det är bara fastnat. Discord, Discord, Discord. Är du där? What? Fan, ett skott till och deras Junkrat skulle vara död. Och sen behövde jag ladda. Oj. Nej. Vart är de? Ja, där uppe i luften. Är det dags? Bra där, vi fick point. Akta! Nej, Torbjörn var där, jag såg inte honom. Det är ändå tre på pointen. Hallå, om det är en bra healer så vill du heala mig.
Jag var död. Jag fick hela mig själv. Direct hit. Men Elias, du ska behöva minst healing för att du kan hila dig själv. Alltså, Farran går på mig. Snälla, hjälp. Kan någon döda Farran? Jaha. Jag försöker. Okej, okay, nej, Farran. Nej! Herregud. Varför måste han få mig också? Jag väntar på er. Ni hör nu när jag är körd. Jag har ult, jag har ult, Theo. Ja, jag har sjukt. Är du redo? Är du redo för cute, eller? Jag vill ha cute. Theo, okay, ser du mig? Ser du mig, eller? Jag är död. Theo, alltså jag behöver din här. Jag ser alla här. Så fort du ser mig, ulta mig. Ja, jag kan se dig. Jag har dig. Kommer man cute på Roadhog? Den är helt enkelt. Akta med dig! Anna. Döda inga. Theo. Nej, jag måste, för jag dör ju av alla. Nu kör jag till dig. Vänta. Ja. Nej, jag dog. Alltså, Farran. Helvete, det var ju fan ingen här. Jag har min healer. Det var en turret. Men Martin, bara för att du... Alltså, vi kör det här. Nej, det är lugnt. Jag tar hand om deras... Torbjörn här. Någon måste ta deras Farran. Nej, jag råkar trycka på sig. De har turret här uppe. Det är McCree. Jag har min ult förresten. Eller det är bara jag som pushar. Aj. Nice Discord där på Farra. Ja, tackar. Jag fick henne. Diva kommer. Bra där allihopa. Bra. Alltså jävligt bra Discord. På varenda en jag vill döda. Och de man ska göra. Jag vet, jag är väl lite professionell här. Sjöplikare, så akta McCree där uppe. Jag tror att han är ult. Japp, McCree har ult där uppe. Åh, damn. Jag har ult. Nu har vi payload. Jag har min ult. Så säg sen. Jag fick honom. Jag fick McCree. Discord på Farran. Japp, bra gjort allihopa. Pusha nu. Vi gör en sista push här uppe sen. Akta. Hej jävla sån där mina eller vad fan det är. Nej, jag var beartrappad. Nej, inte fan jag. Backa nu. Martin, du quick. Nej. Vi kan köra en push nu med sen. Alla möjliga. Sen, okay. Ska jag köra? Inte än. Var beredda när alla tar lite skada nu. Typ nu. Skulle det vara bra att pusha. Nu! Jag måste ta det här om att bära hela kampen med oss ibland. Kör! Nu kör vi! Bara pusha här. Bra! Game. Jag tröttnar på att se den där Victor-skärmen. Alltså, jag får alltid se World. Jag har fått två nya trophies. Ja, det var säkert trippelkillen med sin... Ja, med sin... Ja, det var det. Vad fan gör ni? Titta! Han skjuter ner där! Där har han den. Han var dålig. Alltså... Så dålig. Nej, vi vann, de förlorade. Okej, vänta. Vem tar vi? Jag tycker att vi tar Johannes, eller Elias. Han har inte fått. Ja. Fast jag har varit med varje gång, det får ni erkänna. Det är bra för alla. Det känns som jag har alltid nöjd. Jag lämnar. Vänta, jag fick en portrait. Ah, nice. Ja.